I fredags så pratade jag med personer inne i Kobani som redan då sa att man kanske skulle vara tvungen att retirera tillbaka och förbereda sig för ett statsgerillakrig. Och igår så kom nyheten att ISIS tagit sig in i delar av staden. Intensiva strider pågår för närvarande när folkets försvarsstyrkor försvarar sig mot ISIS angrepp mot Kobani. Och vad som kommer ske om Kobani faller, det kunde vi se i Shingal med massakrer, våldtäkter och kidnappningar. Men vi ska också vara medvetna att om Kobani faller så kommer fler städer att falla. Och det är inte helt otroligt att ISIS även knackar på dörren i de europeiska städerna. Det är idag det kurdiska folket som står mellan ISIS barbari och ett folkmord. Igår så beordrades alla civila att lämna Kobani. 2000 lämnade staden samtidigt som samtliga ministrar i Kobani tog till vapen. Under natten så kunde vi se hur ISIS gjorde framryckningar och försökte att inta staden, men misslyckades. YPG och YPJ har ett väl förberett statsgerillakrigsföring som de nu använder sig av. Sedan tidigare så har 10 000-tals civila redan fått fly Kobani som är omringad av ISIS från 3 olika fronter och skär av dem från de övriga 2 enklaverna. Kobani, det revolutionära Rojavas födelseort, har under 2 års tid stått mot ISIS terrorister utan omvärldens hjälp. Sedan början av 2014 så har ISIS tagit kontrollen över viktiga områden och därav stängt av både el och vatten. Men vi ska komma ihåg att de inte har tagit sig in i stadskärnan. De har inte tagit kontrollen, utan PYD deklarerade att Kobani fortfarande står. Men hårda strider pågår och i 3 distrikt har ISIS avancerat fram. But I have the same message, similar to those who spoke to you about Kobani. Everybody knows the reason we stand here. We stand here to support Kobani and the Kurdish community, Syrian Kurdistan, to fight for whatever their demands. But one thing, it is a simple message I need to add to what the other speakers talk about. We condemn what is called the free world. The free world. American, NATO, their alliance in the region, Saudi Arabia, Qatar, and all sheikhs who are just like soldiers of the petrol wheels in the Gulf region, and Turkey. ISIS is their product. Now they are taking revenge. Now they are taking revenge against Kobani. Kobani didn't join the free world and their camp.
and their mercenaries. They didn't join the what's so-called Free Syrian Army at the beginning, which is ISIS, Al-Nasr, and other Islamists that we can associate them. We are told they are weaponed by Mosul army places. I mean the Iraqi army places. It's not true. Their money is not coming from the Mosul banks. They have been armed by America, by NATO, by Turkish government, and by Saudi Arabia and their alliance. That's the reason now they just lying about supporting Kobani. They're just lying about having an alliance against ISIS. It's not true. A government, a force who supports Kobani, they have to provide the modern armed military products to Kobani as they provided to ISIS. They have to provide the same money, the same financial support to Kobani as they provided to ISIS and the Islamists. So the only message that I had is we condemn what's so-called the free world and the democratic world. They are the main murderers in Afghanistan, in Iraq, and now in Syria. Everywhere they entered, they produced Islamists against humanity. Long live you, long live Kobani, and long live huge support from the whole world for people who are fighting for the men and women of Kobani. Thank you. Kobani. Idag vi samlas här för att knyta vår röst med frihetsälskande människor världen över. Från Turkiet, från Iran, från USA, från alla europeiska länder. Och vi också höjer röst och solidariserar med kampen i Kobani. Folket i Mellanöstern, speciellt kurder, har blivit en fånge för islamiska terrorismen och i statliga terrorismen med USA i spetsen. Men det kamp som pågår i Kobani, det har ingen med nationalism att göra. Det är ett kamp för frihet. Det är ett kamp för ett jämlikt samhälle. Och idag, vi iranska arbetarkommunister, vi hekmatister, vi står vid deras sida. Kamrater som kämpar i Kobani, de kan döda er, men de kan inte döda de värden som ni står på. Och idag, vi höjer rösterna från Göteborg till Kobani. Vi kommer inte tillåta det kamp, det folkliga stödet glöms.